Och för hemmalaget, kan det här vara sista matchen för säsongen hemma, på hemmaplan? Ja, jo, men det kan, det, så är det ju. Så är det. Man måste förlust idag och så tredje match på tisdag, så då är ju säsongen över. Så att, ja, vill man spela vidare så är det ju nästintill en vinst, det måste idag. Ja, så är det. Och vi såg också domarnas namn glida upp i bilder, och det är huvuddomaren Jonas Kandell till sin hjälp. Har han Jonas Lindberg och Viktor Gran. Så ser domarnas laguppställning ut idag. Och Kandell, en rutinerad herre. Han har varit med otroligt länge. Han var med på min tid till och med. Till och med på din tid, ja då. Och det är länge sedan. De har varit med länge. Ja. Ja. Gulklädda hemmalaget mot svartklädda gästande AIK, och vi har Brobergs framtid på isen. Det är de ni ser i bild just nu, ungdomsspelare som har fått prova på kvartsfinalisen här, som domare Kandell alldeles strax ska blåsa igång. Ja, Skarps var lite fåordig när han skulle beskriva hur de skulle spela idag. Ja, men det förstår jag. Jag vill inte avslöja för mycket taktiskt så. Så att, ja, det ska bli spännande att se lite grann om de har lite motdrag här mot AIK, som jag tycker väl kom upp rätt högt på Broberg sist. När de inte hade fart och tryck i grejerna så klev ju AIK på högt och satte press på Brobergaren som tappade boll och kunde ställa om såklart, men ja. Men det blev också ett ganska stillastående Broberg. Ja, det vart ju lite så. AIK kör ju mycket åkningar i sidled för att få liksom Brobergaren att flytta på sig för att få dem stillastående, och det gjorde de otroligt bra. Samtidigt som Broberg också sjönk ner lite väl snabbt, kan jag tycka, i försvarsspelet här. Och så att man åkte ner och ställde sig i princip, och det man fick liksom ingen fart med sig i defensiven. Och det är någonting som man måste ha mot ett så pass bra lag som AIK. Ja, men de är så otroligt individuellt skickliga, några stycken i AIK, så att de löser ju upp ett lite halvt stillastående motståndare, så är de för skickliga helt enkelt. Och vi ser i bild här också målvakten i AIK. Hur många år till kan han hålla på, denna Andreas Bergvall? En av, vi har pratat om det tidigare, Ola. Du har sagt att han är fortfarande en av världens bästa målvakter. Och, ja, men det är han. Han var ju med i bruttotruppen här också nu inför VM, som skulle ha spelats då i Ryssland här i slutet på mars. Men inställt här då. Ja, och ja. Nej, men han håller ju otroligt vass klass här, trots att han är 48 i åren eller något sånt där. Mm. Broberg ägde mycket boll på egen planhalva senast, och att äga boll är ju alltid bra, men det vill man gärna göra på offensiv planhalva för att kunna skapa någonting, för att på egen planhalva, det gör man sällan mål ifrån. Nej, men så är det. Och det är Broberg som har inlett med att hålla bollen i alla fall ganska länge de första 45 sekunderna. Och visst är det väl viktigt de första minuterna i en sån här match också, Ola, va? Ja, men absolut. Jag känner att man kommer in i er och hålla i lite boll och så här. Och så, men ändå liksom hota lite också så att man inte blir för passiv här bara. Och lite för dålig fart här, nu ska vi se. Ja. Där fanns det ingen gulklädd. Nej. Ja, det började smyga upp lite AIK där och sätta lite press på Broberg här. Man är lite stressad. Skickar iväg den. Och jag kommer Mossberg för första gången med bollen i den här kvartsfinalmatchen. Och Erik Pettersson åkte ihop med Martin Söderberg, och domare Kandell visade en fördel, och så växelspelar man kort på mittplan. Även vi ser Jansson med bollen, så är det ett väl samlat Brobergs försvar den här gången som har fart på skridskorna och stoppar upp AIKs anfallsförsök. Vi pratade lite om formationerna innan, Ola, och vad är det för skillnad på de bägge lagens formationer? Är det någonting som du skulle kunna säga någonting om? Ja, jag ska säga, Broberg kör ju lite mer av två sittande mittfältare, och så har de tre forwards. Då sa jag, provar ett skott som tar på Brobergs skridskorna. Ja, vad sa du? Två sittande? Två sittande mittfältare och tre forwards, så att säga, i defensiva uppställningen.
AIK har ju lite mer en tydlig defensiv mittfältare. Måste vi säga. Ja, jag har försökt där då. Lite brant passning. Engström nådde inte fram. Och vad innebär det då i försvarsspelet då? Om vi börjar där. Ja, det blir ju att man har två mittfältare här bara. Så blir man ju lite smal på mittfältet här. Man släpper ju lite grann kanterna här. Och det var ju AIK ganska vass på att utnyttja tycker jag i fredags här. Man fick enorma ytor på framförallt Brobergs högerkant där. Tobias Nyberg hade ju firar ganska stora framgångar där i framförallt i första kvarten där nere och sårar ju Broberg rejält där med sin fina fart där. Och AIKs uppställning då, hur då spelar de alltså inte med två sittande mittfältare som jag säger, utan de spelar med mera bredd eller? Ja, man har ju mera lite 1-3-1 kan man säga där. William Arvidsson är tydlig defensiv mittfältare, Isak Karlsson är tydlig spets. Sen har man ett tremanna mittfält där, men där man kan bli lite bredare liksom i försvarsspelet om man tänker defensivt. Och det gör alltså svårare för ett motståndarlag att gå runt på kanterna, är det så? Jag tolkat, ja, man stänger till högre upp. Stänger till lite högre upp i banan där. Så att det är en intressant detalj att ta med sig här för att se om Broberg kan stänga till lite bättre här i defensiven så. Wik provar i alla fall att lägga in en boll som Bussell slår in, men det är en ganska solklar högerklubba här. Det är inte ens publiken jublar över det där målet. Men försök i alla fall av Broberg. Det spelas flera matcher i vårt avlånga land. Nu AIK med Erik Pettersson med bra fart på skridskorna. Han söker sig in i gröten och släpper ut en boll på vänsterkanten. Men tappar man den i AIK-anfallet och Broberg får äga boll. Otroligt kraftfull satsning där av Erik Pettersson. Åker rakt in i Broberg här med full fart och ställer en rejäl fråga där. Och det är ju, ja, fattas lite där i sista touchen där, men annars är det en bra aktion. Ja, det var ju det. Han gick rakt in i centrala delarna. In i centrala Broberg där. Det gjorde man ju otroligt mycket sist också här i fredags, och det är det som sårar oftast motståndarna när man spelar i dem, eller man går i motståndarna som man säger. Mm, och då var Skarps var lite kritisk åt att de hade inte lyckats med sitt försvarsspel, att så många mål kom från de centrala delarna efter dåligt försvarsspel menar jag. Nej, precis. Växel spelar Broberg, men så stilla stående Linder, så att man får börja om på egen plan halva igen. Ja, ska vi se lite Linder här. Nu har ju varit borta två matcher här för den här avstängningen mot Västerås här. Så. Det var otroligt, nu ska vi se. Nu kommer Broberg och det är Örlund ute på kanten som skickar in en boll till Martin Söderberg. Men föredömligt försvarsspel av AIK där. Ja, är det Saveljev där som... Ja, det räddar ut mål i baken här. Ja, det gör det verkligen. Ja, för att satsar oerhört där och kastar sig och får en hörna mot sig här. Det är... Bra fart på Örlund där ute som försöker nå Söderberg, men lyckas inte med det. Hörna för Broberg i alla fall, en högerhörna. Enkelt uppspel med sargpass och kommer runt på ett bra sätt där Broberg. Första hörnan, den slås in och Martin Söderberg trycker han oss. Bergvallen ner och räddar, men han släpper returen. Broberg gör 1-0 efter 6 spelade minuter. Bergvall gör en bra räddning på första men håller inte returen och Broberg gör 1-0. Ja. Det är Söderberg som skjuter här och får ju så nära tag i den där, men Jesper Öhlund som är på returen och lättar upp den i nätet. Vi ser en närbild på det här och en bra träff. Bergvall ner och räddar, bollen ligger lös och en enhandare va? Ja, precis. Ja. Sjunde matchminuten. Hemmalaget har tagit ledningen med 1-0. Är nu AIK är på kvitteringsjakt i nästkommande anfall som vi ser här just nu. Då tar man sig runt ute på vänsterkanten. Örlund är väl som försöker söka en hörna och får också det. Och hörner för AIK, Ola. Ja, de var ju otroligt vass här sist. Fyra hörnmål, ja. Tre högerhörnor i första halvlek satte de dit.
Och vi ser de som står uppställda. Det är Örlund, det är From, det är Erik Pettersson. Ja, Pettersson och så Jimmy Jansson. Jimmy Jansson. Någon av dem ja, kommer. Du såg ju längst bak. Och han går till ja, det är From som skjuter. Ja, det där har de riktigt vasst vapen AIK där. Många om man tittar otroligt på, vassa skjuter. Om man tittar på förra matchen då. Fyra hörnmål. Är det liksom slump eller är det dåligt försvarsspel eller dåligt rus ska jag säga? Eller? Ja, det är någon kombination där. Då skapar AIK 15 hörn ska jag säga. Ja, ja men det är ju, släpper man till för mycket hörn nu. Det förr eller senare så släpper man in ja. Ett antal så att... Nu kommer de centralt igen och in i straffområdet med så en brytning av Brobergs försvararen där som satte stopp för det AIK-anfallet och Broberg kanske en kontringsmöjlighet men Daniel Burvall Jonsson rutinerat så behåller han bollen i laget genom att lägga hem den och Wik försökte hitta någon av sina forwardskollegor där framme men fan inte sån. Jonas Nygren får lite isyta och Nygren gjorde ju mål sist och på hörna. Men nu är han ute efter att skapa en hörna och det gör han också, Jonas Nygren. Ja. Och så lite grinigt där Ola och ja. Det är väl så här det ska vara när ja, det är ja, Martin Söderberg som är där framme och ja. Tillsammans med Linus Pettersson och Robin Örlund. Så hade de någonting att samtala om såg ut som. Vänsterhörna för Broberg. Högerhörnan förra gav ett ledningsmål för hemmalaget. Nu är man ute efter att dryga ut den här ledningen och hörnan kommer att slås in just i detta nu. Och den stoppas upp av Jakko Hyvönen och så ligger bollen fri framför Bergvall men det var AIK-spelare i vägen där och Erik Pettersson ner och hämtar boll vid egen hörnflagga. En lite misslyckad hörna va? Ja, lite långt ut kom den där så att han var ju tvungen att stoppa hörnan huvuden och då kan de komma så pass långt ut i ruset. Så att... Och när man stoppar hörnan så här, ja. Du som har spelat, är det, liksom, är det då kört att göra mål? Eller är det liksom... Nej, kört är det inte. Men chansen minskar? Ja, chansen minskar. Det är väl ett mål Arvidsson på fredag sista, han stoppar en hörna där. Robin Örlund då, han lyfter in den och uppvaktas hårt där nere. Och assisterande domaren pekar på att det där är mot bollen. Så att det är helt schysst spel. Sen assisterande domaren när AIK blev lite stillastående på högerkanten. Och så larmar man lite grann. Och skapar en möjlighet för Jonas Engström. Men då fick han bollen för långt ifrån sig efter att Jansson tappade bollen lite grann. Och Erik Pettersson fick inte han grepp på bollen. Och ett samlat Brobergs försvar gjorde att det fanns ingen att spela till för Martin Söderberg. Så att lugna ner spelet för hemmalaget. Kan du se någon skillnad, Ola, de första 10 minuterna i matchen i fredags kontra dagens match? Jag tycker det känns som att det är lite högre tempo. Eller ja, Broberg har ett högre tempo än vad man hade sist. AIK tycker jag ser likadan ut som i fredags. Man kör på. Mm. Vad tror man har pratat om i Brobergslägret då, efter den här 8-3-förlusten? Ja, men man måste liksom höja sig ett snäpp och komma upp i fart och tanke och hela den biten. Engström nu ute på högerkanten försöker skicka in han gör också Martin Söderberg, men då skjuter han på skridskon. Och vi ser att Martin Söderberg och ska titta där. Jimmy Jansson ja. Som hade... Åh, det är bra! Ja, så kommer inte 1-1 målet som jag trodde vi kunde skriva in. Lite osjälviskt där av Nyberg. Borde han kunna nästan avsluta själv där. Han har ju så pass bra läge. Istället spelar han in till mål där. In framför mål så studsar över klubban. Och så tappar Linder bollen och det kan vara livsfarligt för Broberg. Men då stoppar Fritjof Hagberg upp han och så ett bra försvarsarbete utav... var det Burvall Jonsson som... tog hand om det där, eller var det Adam Wik? Adam Wik, ja. Ja, men det beror på betydligt mer påkopplad idag som det ser ut. Man vill ju visa att man är lite bättre än vad man var i förra matchen här. Så det är ju också en skillnad. Det rann iväg efter den första halvleken då. Och nu kommer Erik Pettersson med bollen när det väl ute på vänsterkanten tar sig förbi första uppvaktande Broberspelaren och möjlighet till en Broberskontring. Den fanns där en liten stund men ett bra hemjobb av AIK-spelaren gör att
Och vi ska hålla ett öga, Ola, på Jimmy Jansson och Martin Söderberg, för att någonting är på gång mellan de bägge spelarna, känns det som. Och det är ju så här hett vi vill se att det ska vara. Absolut, det ska vara lite känsligare. Det var ju VSK och SAIK här också häromdagen, var ju också lite grann, och lika så idag. SAIK, VSK var ju likadant igen. Ja. Det hettar till lite emellanåt här. Så att, och det är slutspel. Ja, det är slutspel. Mm. Absolut. Så spelar man in i AIKs... Ja, den såg man inte på hela matchen sist. Nej. Försöker komma in motståndaren. Det var mycket runt, mycket safe. Mm. Och Anders stoppas upp av Jimmy Jansson, som har varit en framträdande figur i AIK de första 13 minuterna faktiskt. För er som blir hungriga under matchen serveras högrevsburgare och dricka för 100 kronor. Så får man ett frislag, Linder, och var From som tror på sig det där. Och, ja, in på kroppen där, så de stänger till. Ja. Det känns ibland som att de där situationerna, när uppstår en superkontring, om inte domarna hade blåst, då safe-blåser man lite grann. För att, ja, lite så kanske. Ja, ja, men det är ett frislag där, absolut. Ja. Men det där får man ju räkna med att det blir lite tuffare. Det höjs ett snäpp när det blir slutspel här, så att det är inget konstigt. Nej. Och så en långboll som var tänkt till Bussell, men han blev alldeles för lång för den unge spelaren med nummer 70 på ryggen, Albin Bussell. Gör sin första elitseriesäsong. Ja, har fått en hel del istid här. Byter ju jämt med Söderberg här. Jansson igen. Jansson tittar och försöker hitta rätt på Arvidsson, men lyckas väl inte med det. Och en hörna till följd, va? Ja. Och kameraman framför mig, så jag ser inte riktigt vad som... Men vi skriver in en högerhörna för AIK i alla fall. Och tre högerhörner gjorde man mål på senast. Ja. Och var både tidigt och långt bak. Ja, Wornum står som andra skytt. Vi ser Mäte står som första skytt. Så Isak Karlsson tredje och så Arvidsson som fjärde där. Ja, det är inte lätt nu för hemmalaget att stoppa det här, men de skjuter i ruset. Luftsving på Arvidsson där. Ja. Och publiken vaknar till. Det var ju en liten skara med Brobergs-supportrar nere på Gubbängen i fredags också. Men desto mer folk här såklart. Ser inte så här långt om vi har några AIK-supporters här. De ser ju inte vi, Ola, men... Ja, men jag såg... Jag kom här vid entrén, så var det en handfull här i alla fall. Mm. Som vill se sitt AIK ta ett kliv närmare en semifinal. Hagberg med bollen för Broberg. Säkerhetsspelare och tar hem bollen på egen plan halva igen. Finns det nerver i en sån här match, Ola? Alltså för spelarna, eller är det liksom... Nej, det är nog mera liksom... Det här måste man känna liksom glädje och spelglädje och tycka det är kul liksom att gå ut och köra liksom. Det, jag menar, nu är slutspel. Det är inte så mycket kvar av säsongen. Det finns ingenting att hålla igen på liksom. Nej, jag tänker släpp, på en... släpp tyglarna och kör lite. Ja, men jag tänker på en sån spelare som Albin Bussell som gör sin första elitseriesäsong. Och vilken fin boll till Jesper Örlund. Men han blev lite för brant för domaren signalerade att det där var inte offside. Men jag tänker på en sån som Albin Bussell som är född 2005, gör sin första elitseriesäsong. Det är slutspel. Kan han... Ja, men det är klart att det kanske... För det måste ju ändå vara en skillnad. Vi ser ju på spelet att det är tuffare spel. Det är lite grinigare. Ja. Ja, men såklart att de yngre kanske känner lite så. Men de som har varit med ett tag, där är det ju liksom... Det är de här matcherna de ser fram emot och så. Så att det, nu ska vi se Nyberg här. Ja, Nyberg har ju bra fart på skridskorna. Han går centralt. Och domare Kandell visar washout att det där var ingen oschysst alls, utan
Broberg får då en möjlighet till kontrum och då är Semäki upp i anfallet och Nygren skjuter från håll, tar i AIK-spelares benskydd och AIK kan kanske ställa om, men vi ser också att det är 7 stycken Broberg-spelare direkt hem på rätt sida och gör det svårt för Erik Pettersson då, som nu skickar ut bollen på vänsterkanten och där finns Dosojev som finns där ute, va, som tar sig förbi de 3 första, försöker spela in en boll, men Broberg slår undan den där och ett inslag för AIK. Nej, om man ser till AIKs laguppställning så förstår jag att de här killarna har spelat betydligt viktigare matcher än en kvartsfinal, en andra kvartsfinal. Men ja, ja, men jag tror som sagt AIK vill nog gärna. Om man fick välja själv så skulle man ju ta 3 raka här så att man får ladda inför en semi såklart. Mm. Hur om man ser på just det här med att ta 3 raka, du får vänta någon vecka innan semifinalen kommer igång. Är det en fördel eller nackdel? Eller? Ja, men jag tror en fördel och nu ändrar ju lite spelschema här också så att jag tror första semin går ju redan nästa söndag här, va, i och med att förlängde serien här, så att det är ju 3:e matchen på tisdag, sen har du ju 4:e, 5:e, torsdag, fredag. Ja, så det är inte så mycket väntan? Nej. Eller? Nej. Tidigare har det varit 2-3 dagar mellan kvartsfinalerna, då har det blivit kanske en och en halv vecka. Oj, Linder, vilken, vad han snurrar. Jag höll bollen länge där. Nygren, har han läge att skjuta? Nej, det har han inte och då väljer han att spela hem bollen. Provar Linder vänsterkant istället, men då är Jansson där och sätter stopp och så är Jansson och Linder i litet gruff och ja, Jansson är het! Absolut, ja. Jansson är het idag i AIK-tröjan. Nu när Dosojev får bollen ute på högerkanten. Och vad gör han då? Han skickar in en boll som Max Bergström lägger handskarna på. Ja, det gör det lite fram och tillbaka här. Ja, då provar man en svår passning där Fritjof Hagberg, Dosojev läste den och får tillbaka bollen och kanske Fritjof Hagberg kan bryta tillbaka. Nej, det gör han inte, utan Mossberg håller bollen för AIK, så tappar Mossberg bollen och Fritjof Hagberg för Broberg tar tillbaka han. Kandell här håller och stävjar så att det inte bär iväg här. Finns det tendenser till Ola, till det, Ola, ja, tycker du? Ja, men det har ju varit lite såna här små grejer och det är klart att det ska vara lite små grejer också, men får inte släppa iväg det för mycket så att det blir några dumheter. Nej. Så. Och nu ser vi. Du såg ju framme och pratade med domare Kandell, så som han gjorde så många gånger under fredagsmatchen. Ja, precis. Hilarious var det nog. Mm. Och Söderberg provar ett skott som tar i stolpen, va? Ja, det tar i Martin där. Söderberg avlossar ett skott som tar i stolpen. Och ska vi se, Edvin Wigren, en av försvarsspelarna i Broberg, tar sig in i straffområdet i vänster sida. Skjuter på en AIK-spelare och Jansson samlar upp bollen i AIKs högerförsvar. Och riktigt bra läge för Broberg, 2-0. Reagerar sent där. Jag vet inte om han var skymd eller någonting. Det kan ha varit att han var skymd för Martin... Martin Söderberg stod ju stillastående och sköt det där skottet. Nu kan vi se. Erik Pettersson hittar ut på vänsterkanten. Där ute finns det mycket isyta. Ja. Men Broberg tajtar ihop i mitten, ser det ut som. Precis. Och det, vi pratade lite grann om i början på matchen här. När man har två sittande mittfältare. Att man kan bli lite smal i försvarsspelet här. Det blir lite ytor framför ytterhalvorna här. Så att, ja. Man har inte utnyttjat lika mycket idag i AK som man gjorde i fredags. Här, men ja, vad är största skillnaden, Ola? Från, om vi tittar på AIK-spel gentemot fredagsmatchen. Ja, men jag tycker inte det är sån väldigt stor skillnad här. Utan man försöker komma, som nu här, spela i och komma runt. Nyberg med bra fart på skridskorna, spelat snett inåt bakåt. Och där fanns det AIK-spelare, men fanns också gula hemmaspelare som löste den där situationen. Ja, men det är ingen större skillnad så i AIK-spel, kan jag tycka. Då måste det vara Brobergs försvarsspel som är bättre. Man är lite mer aktiv i Brobergs försvarsspel här. Man ska se. Man är ju lite tätare. Man känner sig såklart mer bekväm här på hemmaplan och så vidare. Så att, ja. Mm.
Det är nog största skillnaden här. Och så vill man kanske från Brobys sida visa upp att man är bättre än 8-3-förlusten på Gubbängen. Ja, men såklart. Såklart. Jag tror inte man var liksom riktigt nöjd sist här. Man hade liksom inte rätta trycket här i grejen och var lite, det kanske var lite spänt och lite nervöst där. Jag vet inte. Och då provar man en djupledsspår fram till Jesper Örlund som uppvaktas hårt och så blir det lite grinigt där ner igen. Jesper Örlund som skickar en varm applåd till sin egen spelare. Och den här gången var det Linus Pettersson va, som drog på sig frislaget där. Och då börjar man om i Broberg. Jonas Nygren får bollen på egen plan. Halva trampar lite fart men möts av ett AIK-försvar som gjorde det svårt för Nygren. Då får han möjligheten igen, Nygren, och trampar han lite fart och så lyfter han in en boll som han rensar undan i AIK-försvaret och Erik Anders för Broberg tar hand om den där bollen. Ja, inte så mycket chanser, Ola, åt något av hållen egentligen. Nej, inte något jättemycket lägen så. Jag har bokfört en räddning på Max Bergström och en räddning på Andreas Bergvall. Och den räddningen släppte Bergvall retur på och blev målet på den returen. Men Broberg har också haft ett skott i stolpen av Martin Söderberg. Men är de chanserna som jag har, som vi kan klassa som något närhet i alla fall då? Ja. Ja, man ser Broberg försöker lyfta lite grann idag också här, men sist Pettersson med bra fart ute på höger och vänster kanten. Sist hade AIK järnkoll på lyften där, man skapar ingenting på de sista Broberg. Idag har man lite mera fart, lite mera, man slår lyfterna lite tidigare. Och då finns det mer isyta att lägga precis, bollen på. Det finns det lite mer yta att lägga på också här. Mm. Annars har ju Linus Pettersson här haft stenkoll på de där lyfterna. Så att, ja. Ja, vi har From, vi har Mossberg och vi har väl också Erik Pettersson. Vem är som skjuter? Ja, det var Dusojev som skjuter. Och han skjuter den där bollen bredvid. Ja. Det var ingen som rusade på Dusojev, såg det som. Ja. Eller var det där? Viger kom. Vi kan se på reprisen och se vad som händer. Snubblar precis före där. Ja, precis. Ja, nej, han kanske inte hade någon riktig rus på sig där. Nej. Det är sällan jag har rätt. Det är du som brukar ha rätt, Ola, när det gäller vad spelarna gör och inte gör. Det är skönt att någon gång får rätt. Nygren med bollen med Broberg. Han tar sig in centralt, kläpper ut boll. Får han en lite tur med Erik Petterssons skridskostuds och inget frislag och Mossberg med bollen långt ner i eget högerförsvar och så spelar man ganska kort där så får man väldigt frislag med sig till slut. Jajamän, så blir det. Och Brobergs spelaren är inte riktigt nöjd med det här, Fritjof Hagberg, med det domslutet. Och Dusojev tar nu fart, skickar han till Erik Pettersson som har... Åh, där kommer första utvisningen. Det måste vara Robin Redin som åker på den där för att det är... Och hoppas verkligen att det där gick bra för Erik Pettersson nu. Ja, det ser väl så ut, va? Ja, ja. Man tappar skäret. Det ser nästan där, så ut, va? Jag tror... Det är såklart, han är ju liksom ansvarig ändå för sitt agerande. Är det en av de solklaraste utvisningarna jag har sett på Hellåsen i år? Det känns så. Ja, men det är klart att det är utvisning så när man klipper benen så. Även om man tappar skäret så är man liksom ansvarig för det så att det är ingenting att snacka om. Nej, Robin Redin, 10 minuter på utvisningsbänken och då får man stuva om lite grann i hemmalaget när en av försvarsjättarna sitter på utvisningsbänken. Det är ju såna där situationer, det kan skada till följd på om inte motståndaren är med på att någon tappar skäret och man glider in och faller helt handlingslöst. Det såg nästan ut som att han tappar skäret, Redin, va? För att det var en rejäl kapning av Erik Pettersson. Då kommer Nyberg för AIK. Och han tar sig igenom den första delen av Brobergs försvaret. Och han tar sig igenom hela vägen. Oj, och Nyberg gör 1-1. Och vilket mål han gör. Ja. Och vi hade också en avvaktande utvisning. Och vad innebär det, Ola? Ja, men då blir det att Redin får komma in här. Och så blir det en ny tia här då. Eller hur bedömer han nu här? Aha, okej. Nej, just det. Då tar han bort den här och så får Redin sitta kvar. Du såg det? Ja, han pekar åt Kandell pekar åt Redin här så att då
Men vilket mål! Alltså. Ja, otroligt. Det är ju solo. Solo från mittlinjen i princip där. Så att det är ju, ja, otroligt fin fart på Nyberg. Och, ja, vackert mål. Ja, inte mycket för Max Bergström att göra vid det målet, eller? Nej, men det är friläge. Men jag ser också att Max Bergström och tillsammans med Vigna står och diskuterar med en assisterande domaren, och det är nog inte riktigt vad de diskuterar. Men, jag trodde nog att, som jag sa först här, att de tar utvisning. Det var en avvaktande hakning, utvisning på en Broberspelare, att den skulle få åka sätta så att Redin fick komma in här, men så var tydligen inte regeln. Men... Nej, Redin ser ut att sitta kvar på utvisningsbänken, och ja. Det innebär att Broberg under kommande 8 minuterna spelar med en man mindre. Nu när AIK har kvitterat till... Och ska vi se vad Broberg kan svara på det här. Nu när det har gått drygt 28 minuter av den här matchen. Broberg som tog ledningen med 1-0. Och hade bud på 2-0 när Martin Söderberg drog bollen i stolpen. Men Nybergs uppåkning till 1-1. Ja, mycket fint bandymål. Broberg genom Jesper Örlund uppvaktas hårt av Arvidsson. Och då kommer AIKs första utvisning. Och ska vi se när den kommer att verkställas. Den kommer att verkställas när AIK tar hand om bollen. Och... bedömde domare Kandell att de gjorde nu, och vi har Arvidsson sittande 10 minuter, och vi skriver in matchminut nummer 30 på den utvisningen. Nummer 33 i AIK alltså, Arvidsson utvisat 10 minuter. Ja, Ola, har du fått någon klarhet i utvisningsdjungeln? Ja, jag var lite osäker. Jag hade fjärde domaren i pressrummet bredvid här, så jag tror nog gå och fråga. Mm. Och vad fick du för svar? Ja, men det, i och med att det var en avvaktande utvisning, så ta den bort, liksom den Redins utvisning. Ja, okej. Okay. Så att då blir det att han får sitta kvar. Mm. Ja, så då har vi rätt ute. Klara besked. Det är skönt att vi har fjärdedomarna i rum här uppe på Helsingehus Arena. Vi har spelat 30 minuter av den andra kvartsfinalmatchen mellan Broberg och AIK. Ställningen är 1-1, och båda lagen är med en man mindre på banan. Alltså 9 utespelare istället för 10. För Arvidsson sitter utvisad för AIK, och Robin Redin sitter utvisad för hemmalaget Broberg Söderhamn. Ja, kanske öppna upp sig lite mer ytor. Det blir ju två spelare färre på plan. Ja, och en hypotetisk fråga. Vilket lag gynnar det här, Ola? Erik Pettersson med sen skridskåkningen, Nyberg. Så, och... Såklart, kanske det utnyttjar fartspelarna lite mer. Samtidigt har ju Broberg några också här med huvuden bland annat. Så att, och nu rullar Broberg ut på högerkanten, och Bergvall nere och lägger handskarna på den där bollen. Och då har vi en utvisning, och det är en Broberg-spelare som åker ut, och det är lite grinigt där nere, ser vi. Och Jimmy Jansson är framme där igen. Vem annars, tänkte jag säga. Jag tror att han slår på Bergvall efter att... Nej, han sprutar snö på honom. Ja, just det. Det där är... Kan man kategorisera som... onödig utvisning. Ja, för att det var så tydligt vad han ville göra där. Ja, precis. Det var inte mycket, men det var inte snyggt. Nej, och det är ganska skönt att vi kan se närbilderna på det här. Domaren ska ta det här beslutet i tiondel sekund. Ja. Och jag hävdar att Kandell gör ett helt korrekt beslut där. För där kunde Fritjof Hagberg undvika ganska tydligt. Ja, men absolut. Det finns ju ingen anledning när han har liksom haft bollen i 2 sekunder också och åka dit och slå en liten fladd. Så att, ja. Vi skriver in matchminut med 32 på den där utvisningen. Och då, ja, vi pratade om att det öppnade upp sig lite tidigare. Nu är det Broberg 2 spelare kort. Ja, men absolut. Kan man liksom skaffa sig ett jättebra läge så i AIK. Mm. Och då finns det väl plats för speedkulorna.
i AIK. Precis. Och de är inte få. Nej, det är ju enorma ytor här. De åker ner och parkerar i princip här på framför eget straffområde. Ja, alltså en liten misslyckad passning där. Robin Öhlund har varit pigg också tycker jag i AIK, ja. Ute på sin vänsterkant där. Absolut. Nu kommer Mäte in och skickar en passning. Så Thomas in centralt, Mossberg nu. Han kan ju också skjuta, det vet vi. Mossberg skjuter, tar det ruset. Mossberg får tillbaka bollen, tar sig in i straffområdet. Jo, attackerad in i straffområdet, så skickar han bollen snett inåt bakåt till Salejev. Och man skickar en boll som Nygren tar hand om. Men man är en spelare kort gentemot vad AIK är. Och man ser hur man hanterar det. Ja, nu AIK passiva ställer och åker ner och ställer sig nästa. Och det är en Broberg på offensiv på en halva. Och... Vi har en minuts tidstillägg i första halvlek. Och då kommer kanske ett läge där de missbedömer bollen. Då studsar lite grann. Och han låg fri för en liten stund i... Det var Nyberg som löste den där. Då såg jag till Nyberg. Och Nyberg får ett frislag med sig. Ja. Onödiga rapp där faktiskt. Och Nyberg visar tydligt också där. Det kan jag hålla med om där. Det är helt onödigt slag där av Brobergen. Är det här något... Vill man ha bort från banden? Är det här... Har man pratat om det här? Har man pratat om att göra AIK-spelarna irriterade? För att det är ett helt annat Broberg vi ser den här matchen. Och är tuffare spelande Broberg. Det är, det är klart man ska vara aggressiv och på och sådär. Men det har man inte en chans. Nyberg skjuter sitt andra mål för dagen. Han gör det i matchminut nummer 35. Tobias Nyberg, chanslös Max Bergström. Ja, lågt skott. Bortre hörnet för Max Bergström. Men sitter helt otagbart här. Så att ja, men vi var inne på de här slagen. Det finns ingen anledning att åka och slå liksom efter fotknölarna när man inte är i närheten av bollen här. Det är sånt vill man ha bort. Och det är ju spelförstörande moment liksom och ja, såklart en skaderisk också i det hela. Det är det. Det är det. AIK vänt på steken. Leder nummer 2-1 och ska vi se vad Broberg kan svara på det där. Och nu är man ju lika många spelare på banan. Och så spelar man snett in och bakåt. Bra aktion där utav... Nej, det där är faktiskt inget frislag. Men där kommer kanske ett frislag när SMAC jobbar hem. Och det börjar bli grinigt nu. Men jag skulle vilja se reprisen på Brobergs... Ja, för att... Jag tycker inte att det är en frislag, Ola. Nej, han faller lite lätt där Linder kanske. Vi tittar här vad som händer. Jag är tveksam att den här är frislag när Jansson kliver in där. Så ska vi se nästa här då. SMAC som spetsar lite grann där också. Jag tycker faktiskt han gör rätt. Kandell som inte tar utvisning där på. Ja. Så att, ja. Och det kändes som att med domarögon så känns det som att det där kan jag inte ta utvisning på när jag släpper en 50-50 situation där uppe. Ja, men lite så också. Mm. Lite så också. Domartaktiskt bra agerat av domare Kandell tycker jag. Huvuden lyfter in en boll som studsar. Och studsar förbi Linus Pettersson och Erik Pettersson. Och vad händer där för någonting, Ola? Vad händer där för någonting? Det ligger en Broberg-spelare, Erik Pettersson, inblandad i den där situationen. Och vi tar en titt vad som händer. Vi ser inte. Ja, det gör det faktiskt. Och vi tittar på skärmen. Inte med där huvuden och Erik Pettersson som åker ihop, säger jag bara. Men det är... Alltså... Ja. Svårt att se när man inte ser liksom vad som händer där. Det kan ju vara så att de tittar åt olika håll och kör ihop liksom. Sånt händer ju i matcherna. Det ser ut att ha gått bra i alla fall. Så att, ja, huvudsaken. Är det. Ja, och
fortfarande två spelare på utvisningsbänken hem från vardera laget. Och ett Broberg som backar hem ganska långt hem nu på egen plan halvan när Jansson har bollen. Och ja, man står väldigt lågt. Alltså. Känslan är att man ska komma upp och få lite mera fart med i defensiven här. Man blir liksom, det är lätt att man blir stillastående när man bara... Är det då risken att det blir för Brobergs del samma scenario som blev under första halvlek nere på Gubbängen? Ja, men det blir lite så. De drar i sida här, går fram och hotar, droppar bak och så är man liksom stillastående och så får du komma in i full fart bakifrån här som bland annat Nyberg när han gjorde 2-1 mål här. Då det blir liksom jobbigt i längden och, och stå emot. Åsberg växelspelar med From som tar sig till ett stillastående Broberg. Sen lyckas man rädda den där. Jansson skickar in en boll, men då lyckas man freda sitt mål genom att skicka bollen ut mot sargen. Och AIK som har tagit över tillställningen lite grann, Ola, va? Ja, men det tycker jag. Man har växlat upp lite grann här. Man har tagit över taktpinnen här och Broberg har inte haft så mycket att komma på här sen utvisningarna kom här. Nej, Erik Pettersson försöker lyfta fram en boll, flippa fram en boll, men Broberg-spelarna löste den. Erik Pettersson vinner tillbaka den bollen och så börjar AIK om på egen plan halva igen. Och så trampar man fart och det är Erik Pettersson igen som ser ut som att bollen är limmad på klubban hans när han tar sig igenom den första Brobergs försvaret och gör det svårt för Broberg. Nu Robin Örlund offside ute på vänsterkanten där. Och vi ska titta på utvisningstiderna, Ola. Jag är inte, ja, just det. Det är Fritjof Hagberg som sitter där nu. Ja, så är det. Han ska komma in på 42. Jansson måste ju komma in lite före. Ja. Ja, det är Arvidsson som... Ja, Arvidsson. Arvidsson sitter där. Han ska gå in när som helst. Han. Ska han. Nu på offensiv planhalva med stora delen av sina spelare, men det är bara två spelare in i boxen. Man har fått frislag ute på högerkanten. Ja, AIK ger inte Broberg alls så mycket ytor att spela på. Man är aggressiva och heta på liksom. Man spelar ett bra försvarsspel, det är, man sa Pettersson här också i intervjun före, man ska fortsätta med det bra försvarsspel och det har man ju. Ja, det har man verkligen gjort. Det har man verkligen gjort. Alltså man, ja. Broberg, man har skapat någon hörna, ja, stolpskott det här då. Men... Engström, en bra uppåkning. Men så är man också säker i AIKs försvarsspel och avväpnar Engström där, men ett bra försök där, ja, av hemmalaget. Absolut. Nu From trampar fart, Mossberg får bollen, kliver in på offensiv planhalva, omringad av Broberg-spelare, så väljer han då att spela hem bollen. Och AIK kommer igenom Jansson ute på högerkanten istället. Jansson passningsfinta med Erik Pettersson, får bollen till slut. Pettersson in i straffområdet, växelspelar kanske med Jansson. Nej då, då kommer Dosojev där ute i straffområdet och åker rakt på en Broberg-spelare. AIK-spelarna ropar på straff, helt fel, för domare Kandell gör det helt rätt genom att inte blåsa straff där. Och då kommer Örlund och blir rejält pååkt och då kommer Arvidsson att få sätta sig återigen på utvisningsbänken och då ser man att de ropar in läkare och det där ser kanske, det där ser inte så bra ut. Nej, det gör inte. Och där hade vi den här första situationen som jag tycker är helt korrekt. Det är fair play. Och Ola, titta vad som händer här efteråt. Ja, det är en pååkning mot huvudet. Vi har en läkare inne på banan. Nu håller vi bara tummarna, Ola, att det här har gått bra. Och lite upprörda känslor är det. Vi ser att Robin Redin står och diskuterar med Hovo Ornum. Och vi ser Jansson också stå och diskuterar med Nygren. Ja, vi håller bara tummarna på att det här har gått absolut, bra. Absolut, absolut. Alltså, det är inte...
bägge två tittar ju på bollen här och ja, jag tror inte Örlund ser att... Ja, det är nog färdigspelat för Jesper Örlund, befarar jag, för det där ser inte bra ut och det visar också läkarna att det är färdigspelat. Och då är frågan vad bestraffningen blir för domare Kandell. Var inte direkt på att nej, det skulle vara utvisning. Utvisning direkt, ett frislag blåst han. Ja, så att, men... och det där ser inte bra ut, Ola. Och, nej, de måste ha en bår här. Så vänta, kan vi se. Bena bär sig riktigt inte, bär sig inte riktigt för Örlund här, tyvärr. Ja, Ola, det är ett olyckligt slut på den första halvleken för Brobergs Jesper Örlund och... ja, det är nästan... befarad hjärnskakning, det tänker jag. Ja, det är nästan som man skulle kunna ta paus här och spela klart första halvlek efter spolning här. Ja, det känns väl nästan så. Vi ser Robers supportrarna nu i bild och det är vi tacksamma för. Vi vill ju inte gärna att vi filmar de här tråkiga, otäcka sekvenserna som sker, tyvärr. Jag tror inte att det var medvetet. Nej, att absolut. Det var det inte. Det tycker inte jag heller här. Att det är lite otur. Alltså, Vad kan det här göra för matchen, Ola, tror du? Alltså, kan det bli grinigare? Kan det bli som, jag tycker att han redan har varit ganska halvgrinig här. Så att det kanske blir tvärtom istället här. Att de blir lite, att det lugnar ner sig lite faktiskt. Vi har inte sett så upprörda miner ifrån Brobergsspelarna mot AIK-bänken egentligen? Eller att, nej, absolut inte. Absolut inte. Det har ju varit liksom... ja, men en slutspelsmatch. Alltså det har ju smält och varit lite situationer och lite tröjdragningar och lite allt möjligt så. Så att, och... så att, ja. Och vi ser domarna, den assisterande domaren står och samtalar med Kandell och vi ser också Jansson där framme. Och vill höra vad domarna diskuterar och Arvidsson har satt sig på utvisningsbänken. Och han står och diskuterar med publiken, ser ut som. Men vi ser också domare Kandell som åker då fram till fjärdedomaren Oskar Nilsson som kanske har någonting att förtälja om den här situationen. Ja, alltså. Ja. Vi ser att fjärdedomaren Oskar Nilsson är där nere i alla fall och vad har han att säga, tror du, till huvuddomaren? Ja, jag vet inte om de diskuterar situationen här eller vad de tänker på, om de ska göra paus av det hela redan nu eller... Ja, det är kanske där de diskuterar. Ja, så ja, kan det vara. Eller om de ska spela klart de här 2,5 minuterna här. Mm. Ja, eventuellt. Arvidsson står upp vid utvisningsbänken. Assisterande domaren står också där. Och Arvidsson slår ut med händerna. Och vad innebär det då, tror du? Det här är frågan. Ja, det är det ett match. Och Allan Dusojev också. Nu är det ju... Jag vet faktiskt inte riktigt vad som händer, Ola. Och, han fick alltså 10 minuter. Det blev 10 minuter. För han diskuterade med Dusojev och såg ut och peka på Allan Dusojev. Ja, att han skulle åka och sätta sig. Och då vet jag en spelare som hade blivit irriterad. Ja, alltså, som sagt, han pekar inte på en utvisning först i ett första skede. Utan, nej, det gjorde han inte. Nej. Ja. Vad har vi med tidstillägg då, tror du, Ola? Ska vi ta en titt på det kanske? Ja, det borde vara åtminstone 4 minuter. 4,5 kanske här. Det var någonstans där han blåste av. 41,5, 42. Jag ser om vi får fram någonting där. Jag ser ingenting på våran skärm. Så att, ja, det står 1,5, men det kan det inte vara. Nej. Det måste uppdateras alldeles strax. Ja, precis. Bentack. Ja. Den är jag ju tveksam till, den rubriceringen. Att utvisning, ingenting att diskutera tycker jag. Bentackling, tveksamt. Oschysst tackling kanske. Ja, så skulle vi kunna säga. Matchminut 45 i alla fall. För lite koll på en Arvid som kommer in då. Och det är Broberg fullt lag, så att Broberg är en spelare mer än gästande AIK i nuläget och kommer så vara närmsta 10 minuterna. Om inget mål sker från Brobergs sida, vill säga. Och då ser vi att 5,5 minut har vi nu fått upp på våran skärm, Ola, så det innebär att vi ska spela 50,5 minut. Ja, var det
tillägg tidigare också har för mig. Så att, ja, 4 minuter. Ja. Och vad betyder det för Brobergs del? Jesper Örlund var inte med förra matchen. Han har varit med nu och sett ganska pigg ut dessutom. Ja, men precis. Och gjort ett mål också här och kommit in med rejäl energi. Och det är hårt jobbande forward. Framförallt i defensiven. Jag lägger ner ett otroligt jobb här. Så petar han ju in någon boll här emellanåt. Det har varit 19 mål i grundserien här. Så att det, ja, men det är klart att det behöver jag alla spelare de kan här på. Att kunna matcha AIK här. Det är jättetråkigt för Jesper här såklart. Urval Jonsson tar sig runt, byter på högkanten och skapar en frislag, får han med sig där ute. Ja, det händer grejer och skjuter han. Bergvall ner och räddar. Bergvall är ner och räddar. Söderberg skjuter. Han skjuter igen också. Sugen på att göra ytterligare ett mål för sitt Broberg. Brobergs skyttekung den här säsongen är också sugen att kliva fram även i slutspelet. Han gjorde ju 54 mål under grundserien, Martin Söderberg. Gjort ett mål i den här matchen och så provar Edvin Wigren en stenhård passning fram till Martin Söderberg, men den läste han, Salejev, i AIK-försvaret. Och ja, Ola, du ja, ser att det hettar till. Ja, precis. Det är också så här konstig situation. Ja. Fritschi och Fagberg som börjar hålla i Nybergs klubba, håller i klubban där. Och så blir det ju såklart en sving då när den släpper. Ja. Svårbedömt. Men är det någon domare som ska kunna hantera det här, så är det väl bland annat i alla fall. Och där är en riktig pååkning också, och det där skulle man ja, också kunna... Ja, det där är inte heller så snyggt. Nej, det är absolut inte. Nej. Och vi ser väl, får vi ta en titt på den här reprisen också och se vad som händer där. Det är det så, då såg jag av alla människor. Ja, och så kommer Söderberg och trycker till lite där efter han släpper bollen. Ja, ja. Ja. Som sagt... De vill ju att vi kortar ner intervjuerna i paus. Jag skulle vilja prata med de här spelarna ganska länge om de här situationerna. Men vi hoppas vi får några stycken till intervjumikrofoner i alla fall i halvtid. Och skulle man gärna vilja prata med Kandell också, hur han ser på det här. Att, absolut, var jätteintressant. Det är, ja. Erik Pettersson nu med bollen, men ett samlat Brobergs försvar och återstår det mindre än en minut av den här första halvleken där AIK leder med 2-1 efter två mycket fina mål gjorda av Tobias Nyberg. En fin mål av Jimmy Jansson där till, som när Osberg får ner där, men Burvald Jonsson räddar upp det. Det var matchens, eller första halvlekens sista anfall nu när Jonas Engström tar sig långt ut på vänsterkanten. Försöker skicka in en boll. Tar inte på någon AIK-spelare som var förhoppningen från Engströms sida. För det fanns ingen Broby-spelare inne i boxen som man kunde hitta. Så hörna var väl enda alternativet. Pettersson håller bollen och domare Kandell kommer väl blåsa av. Den första halvleken. Det gör den detta nu. En ganska ja, chansfattig första halvlek. Men ändå oj, som, vad händer sig ja, visst. Mycket situationer och mycket kamp och mycket heta viljor mot bägge lagen här. Så att, ja, intressant match hittills. Ja, absolut. Och då ska vi hoppas att våra samarbetspartners nere på isen lyckas få Tobias Nyberg och Anders Erik Anders till intervjumikrofonen. Så alldeles strax, Ola, så som vanligt då, så kommer jag knäppa bort dig och istället få lite frågor. Det ser ut som en Nyberg är först på plats. Efter en första halvlek som AIK leder med 2-1 så ser vi nu också att Tobias Nyberg har tagit på sig lurarna och nu syns det också i bild Tobias 2-1-ledning. Kort, tycker du, första halvlek? Nej, vi kommer väl inte riktigt upp på den nivån vi ska vara på. Jag tycker vi går lite för mycket i första läget och har inte så mycket bollinnehav som vi vill ha. Så det är väl det vi får bättra på till andra sätt. Men själv har du lyckats ganska bra. Ett makalöst solomål och 1-0-målet. Eller 1-1-målet ska jag säga. Ja, det var nog fint kanske. Du, det är grinigt där ute. Är det slutspelskänslor från bägge lagen?
Ja, men det tycker jag verkligen. Den är ärlig verkligt och det är så det ska vara. Ja. Sen är det synd att han skadar sig där, men ja. Absolut. Vad ska ni ändra på? Ska ni ändra på någonting igen på andra halvlek? Han håller lite mer en boll och kanske går runt lite mer på kanterna, så kommer det öppna upp sig i mitten sen också. Tack så mycket, Tobias. Tack. Ja, Tobias Nyberg, han sa att de skulle ha lite mer boll och gå runt lite mer på kanterna. Och nu har vi också en Broberg-spelare med lurarna på sig, och alldeles strax så kommer han i bild. Det ska vara Anders, Erik Anders, det är det inte alls. Det är ju det med 1-0. Ska försöka förvalta sin 1-0-ledning här i den andra halvveckan. Man börjar med en man mindre på isen i och med att Arvidsson sitter utvisad. Och jag vet inte hur mycket han har kvar på sin utvisningstid, men den skedde ju 45, han har suttit 5 minuter någonstans, va? Så runt den 15 matchminuten tror jag att Arvidsson kommer tillbaka till spel. Ja. Men Arvidsson har haft 2 utvisningar. Så ja, att, precis. Han får ju passa sig lite sen här då, så att han inte åker på tredje. I och för sig så är det ju, det blir bara ett personligt straff. Han blir borta resten av matchen, alltså den här matchen. Han är ju tillbaks i nästa match. Ja, precis. Och AIK får sätta in den efter 10 minuter om man åker på en tredje här. Ja, så det är ingen större skillnad, men det är bara att William Arvidsson utifall, skulle vi säga. Ja, sitter vi och spekulerar att han ska åka ut en gång till. Det är kanske lite felaktigt. Men hur som helst så, Pettersson som försöker hitta fram till Mossberg som befann sig i en riktigt bra position inne i straffområdet, men Brobergs försvaret löste det, och Hagberg för Broberg försöker leta rätt på Jonas Nygren, men gör inte det, utan han tar sig ganska långt själv och försökte då leta Söderberg som fanns där inne. Jag ska se här, Rudin är inte heller med här. Erik Anders har gått ner på backplats här istället för Rudin här i Broberg. Då kommer Dusojev som växelspelar. Och vilket växelspel! Dusojev och Erik Pettersson. Ja, mycket fint släpp bakom ryggen där. Och Erik Pettersson får ett bra läge att skjuta. Vi ser reprisen här. Dusojev kommer ner och släpper. Och Max Bergström kan vara ganska tacksam att den här bollen inte gick mot mål. Broberg nu i ett anfallsförsök. Man skickar in bollen, men det är Dusojev som har uppvaktats hårt, och Broberg-publiken, vill de ha hörna? Ja, det vill de, men så blev inte fallet. Nyberg igen för AIK, men den här gången hade han varken tillräcklig fart eller klubbteknik för att ta sig förbi Linder. Och han tittar upp och försöker hitta någon, men det fanns ju ingen gul svart där. Där Engström var det enda som var framför honom i det läget här. Och var det Bornum som drog på sig ett frislag. Nu är det din inne igen i alla fall, ser vi. Ja, utrustningen där kanske. Mm. Ja, Linder sa, gå runt mera på kanterna, försöka skapa lite mer hörner. Är det nyckeln för Broberg? Ja. Ja, men så är det. Man har ju liksom haft tufft att komma till och klara rena lägen här, utan att AIK är otroligt stark centralt här, så att då får man ju sikta på det. Köra det enkla liksom. Som vi sa tidigare, komma runt, skaffa hörner, kanske skjuta lite utifrån, gå på returer och så vidare här. Så att, ja, det är nog det som är Brobergs chanser. Ja, då så ser vi kanske till att, trodde jag skapa en hörna, men Broberg-spelarna hinner upp den där bollen så att det inte går till hörna. Och börjar man bygga genom Edvin Wigren, men han kliver in på offensiv planhalva, så är den första Broberg-spelaren. Nu kommer det lite mer spelare i gulsvart, och Rasmus Linder försöker att nästla sig in i straffområdet, i AIKs straffområde, och tar den på en Broberg-klubba. Bergvall får sätta igång spelet. Ja, precis. Den var tydlig. Broberg-klacken vill ha hörna där igen. Mm. Och en ganska tuff brytning mot Nyberg, och Dusojev kommer uppvaktas hårt utav Broberg-spelarna när han tar sig ner mot och får inte med sig. Jag tittar direkt på Dusojevs minspel, ja, för att han fick lite uppvaktning på vägen där. Ja, det fick han, och det är lite otäcka som vi såg när Nyberg hade bollen. Det var ett försök till en ganska tuff brytning, och vi får väl hoppas, Ola, att det inte är att det blir allt för fult spel. Nej, precis. Det är såklart att det ska vara
tufft och rejält så, men det får inte liksom gå över gränsen här. Och det har ju Kandellen uppgift också, liksom stävja det i tid här. Det är ju någonting, och så spelar man, ja, den är ju faktiskt inte så tokig, men studsar ändå förbi Bergvalls målbur. Det är ju garanterat någonting som domare Kandell och hans team har pratat om i halvtid, att nu måste vi hålla i det här och inte släppa iväg det här för långt. Det är jag helt säker på, ja, att de har pratat absolut, om. Absolut. Och att verkligen vara med när det väl kan hetta till. Pettersson ner och hämtar boll på egen plan halva, så får han upp farten så där snabbt på så kort yta. Och då är han ju säkerheten själv där, Robin Redin, försvarsbjässen i Broberg. När Fritjof Hagberg nu driver upp bollen så har han Jack och Hyvinen med sig. Hyvinen får bollen, kan han skjuta den? Nej, han skickar ut den till Burvall Jonsson. Burvall Jonsson skjuter han då? Nej, han tar sig in i straffområdet i alla fall. Skickar in bollen snett inåt bakåt. Mycket AIK-spelare fanns där. Och Rasmus Linder skjuter ett skott som går några meter bredvid Bergvalls målbur. Berg som inte fick någon jättebra första touch, eller Mossberg, förlåt mig, skickar bollen till Pettersson. Pettersson, bra fart in i straffområdet, skjuter Bergström, behöver inte ingripa utan sätter bollen bredvid målet. Här lägger han på bort, eller första. Jag såg inte jag heller, men jag såg att domaren pekade på att vi ser reprisen. Han lägger den med första, första stoppen. Ja, det var ett hyfsat läge där från AIK. Adam Wik som får ett frislag med sig. Ska se, nu är AIK fulltaligt igen här också. Ja. Ett inslag för Broberg precis nedanför oss här, Ola. Ibland kan det vara lite svårt att se. Vi har kameramannens ben i vägen och vad har... Lite svårt att se här ibland på Helsingehus arena. Det är också två slutresultat också som vi kanske inte nämnde någonting om i halvtidspausen. Det var ju Sandviken-Västerås, den matchen var slut innan den här började. Västerås vinner även andra matchen och går ifrån till en 2-0-ledning. Och Edsbyn på Studenternas inför stor publik, Ola. Jaha, härligt. Över 4000 där på Studenternas. Men, ja. De fick se sitt hemmalag förlora med stora siffror, 2-8. Men roligt för bandyn att det är så mycket folk och Broberg i ett anfallsförsök som jag trodde hade kunnat sluta lite annorlunda. Nu använder man Rasmus Linder som uppvaktades hårt och Broberg får börja om. Nej, 4000 pers på Studenttrans, vilken häftig... Ja, men det är ju riktigt bra siffra här. Det är väl inte så många matcher som har haft så många åskådare den här vintern. Nej, jag tror inte det. Och det kan ju bero lite grann på att vi ska följa det här anfallet också nu, för nu kommer Broberg i ett anfallsförsök. Men ja, är det rätt eller fel det där, Ola? För jag tycker ibland så borde man kunna gå i de där situationerna. Precis, jo. Bussell här som det var mycket svart runt omkring där, så att han tog lite det säkra för det osäkra och vände hem där. Ja. Lite mer power och lite självförtroende där, så har han ju såklart gått på mål och försökt ändå gå på genombrott eller ett skott utifrån. Ja, men jag tänker, hade de stått med 10 på tröjan istället, så hade anfallet slutat annorlunda. Han har inte vänt hemåt. Nej. Nej, men jag tänkte säga det omgående Sirius Edsbyn. Det kan ju också bero på att Sirius vann den första matchen. Ja, men såklart. Borta is. Precis. Uppsalaborna vädrade morgonluft. Ja. Och det luktade semifinal där ett tag kanske. Lite, och det gör det ju fortfarande såklart. Ja, men man har ju absolut chansen här. Så, att, så är det. Kanske det som är att det är lite glest här idag. Här. Jag har inte sett publiksiffror än här, men... Nej, det är beroende på givetvis första matchens resultat. Precis, och precis. Det rann ju iväg lite grann första matchen för hemmalaget. Lite närmare där så har vi kanske lite mer här idag. Då Sojev tar sig ut på högerkanten och där finns också Jansson. Men Nygren läste det där föredömligt för Broberg och lyckas avvärja det AIK-anfallet. Ja.
mer avvaktande inledning av den här halvleken jämfört med första, som var lite mer action. Mm. Det är lite avvaktande. Robin Örlund, bra fart på skridskorna har han. Max Bergström var långt där ute men behövde inte ingripa, utan det skötte hans utespelare på ett bra sätt, och då blir det väl en hög klubba där för Broberg. Ja, domare Kandell såg den. Jansson driver upp bollen för AIK. Han har med sig fyra stycken svarta spelare på offensiv planhalva, så vänder han hemåt och så fick han ett felskär där. Var det från där eller var det? Jag såg. Nej, det var backen här. Savelje. Okej, och då såg ju med en farlig passning. Robin Örlund söker centralt. Robin Örlund avklossat skott, tar i Brobergs försvaret, och AIK alltjämt i besittning av bollen. Och han har haft bra fart på skridskan, Robin Örlund, framförallt i början av den första halvleken. Men han har visat nu i början av andra också att bra skridskåkare är han. Och nu släpper han bollen till Erik Pettersson. Vill ha tillbaks han och får inte det här, trots den där överlämningsmöjligheten av Erik Pettersson. Så väljer Pettersson att spela hem bollen istället. Ja, lite avvaktande som du säger, Ola. Det... Nästa mål kommer bli. Alla mål är viktiga, men... Jo, men det är väl så i en sån här match där det inte är så mycket målchanser också. Att, precis. Ännu mer viktigt att sätta nästa mål för något av lagen. Med tanke på att de räddningarna jag har skrivit upp på Bergvall, är det två räddningar som Bergvall har gjort, varav en avancerad, och Max Bergström har jag väl egentligen bara en räddning också på. Så det visar sig att det är inte så mycket chanser. Men oj, där kommer en utvisning. Och den är väl också ganska klar. Inte alls medvetet, men det är Robin Redin som drar på sig sin andra utvisning för dagen. Lite försiktig här framöver också, såklart. Och det är väl... Det är väl... Ja, det slänger klubban bakåt där. Så att, hans förhoppning var ju att träffa bollen, men precis. Såklart. Åsberg då. Vi ser vad han gör. Han skickar ut bollen på högerkanten till Jansson, som möter tufft motstånd, och skickar han hemma till Nyberg. Så går man från höger till vänsterkanten, så växlar man över igen, trodde jag. När Åsberg fortsätter vänsterkant. Åsberg tar ner bollen på kortlinjen, skickar in en boll som Max Bergström lägger handskarna på. Och kanske en förhoppning om Åsberg att få till en hörna där, tror jag. Efter en hörna där. Och Linder då, hittar han på för någonting? Ja, det är inte många gulsvarta uppe på offensiv planhalva. Och Burman Jonsson, det är en kille som kan hitta de här öppningarna och skott utifrån vänsterkanten. Bollade inte Bergvall några större bekymmer. Dosojev för AIK, lika ensam som Linder var, och Dosojev i det läget, och det är två lag som inte fyller på mycket folk i det första läget i alla fall. Nej, framåt. Går lite snabbt framåt också, så övriga medspelare hinner inte. Och Linder gör lika som Nyberg, men Linder, vad gör han då? Och han avslutar ju på ett alldeles utomordentligt sätt. Var det Bergvall som var på den där? Ja, jag tror han är med högerhanden där och styrde ut i hörna här, va? Det första också. Och titta, det är lite det Tobias Nyberg-klass på det där när han tar sig in. Det var Jansson faktiskt som gjorde det svårt för Nyberg, för Linde där, att kunna avsluta det första läget. Högerhörna för Broberg, första i andra halvleken, den slås in i detta nu. Och den skjuts av Jonas Nygren och Bergvall nere med en höger skridsko och räddade den. Då ska vi bokföra en räddning till på Andreas Bergvall. Ja, då är ju faktiskt Broberg som har skapat chanserna nu i den andra halvleken. Trots att AIK kanske har haft mest bollinnehav. Men två hetaste chanserna kommer ifrån hemmalaget som jagar ett kvitteringsmål. Och ja, ack så viktigt mål skulle det vara för hemmalaget. Då måste man spela bättre passningar, så det tänkte jag säga. Men ja, Adam Wik var faktiskt där. Som gubben i lådan dök han upp.
Nygren till Linder. Vi ser Jonas Engström på språng framåt i djupled. Men han var helt själv där och då väljer hemmaspelarna att behålla bollen i laget istället. Så Engström får ta nya åkningar. Vi ser också Jakko Hyvönen snurra där framme. Och en lång hård passning från Vik ut på högerkanten. Och då är de där och försvarar sitt mål. AIK-spelarna gör det otroligt svårt för Broberg att skapa någonting. Det kanske behövs såna uppåkningar som Rasmus Linder gjorde alldeles nyss, Ola. Ja, men lite så. Måste vara någon som bryter mönstret lite grann här och ställer lite mera hotande frågor till AIKs försvar här. Man är otroligt kompakt här. Broberg kommer ju inte så väldigt långt liksom in i slottet här, utan det är som här att komma runt. Kanske även skjuta lite skott utifrån, som sagt. Och lyfter man in en boll som Bergvall lägger handskarna på. Och vi kan väl inte kalla det där en räddning för Bergvall, för den där bollen hade inte gått i mål. Så att ett ingripande av Bergvall var det, men ingen räddning i den bemärkelsen. Mossberg trampar fart, tar sig från höger till vänster, släpper över till Mäte. Mäte skickar ut den på högerkanten och tar man sin centralt igen AIK. Och så fyller man på med spelare framåt. Nyberg skickar ut den på höger och kan de möjligen få tillbaka den här. Så blev inte fallet. Utan Jansson håller i bollen. Ja, så tydligt här att man försöker dra Broberg i sidled. Man åker i sidled. Brobergs planhalva här och försöker att luckra upp dem. Och den är en mycket bra boll som Burvall Jonsson stör undan för Isak Karlsson, som annars hade varit helt fri i matchen. Ja. Och det såg ut som att AIK-spelaren ropade på en hög klubba. Det är väl i gränsfall, va? Ja, på gränsen där. Nu skriver in en vänsterhörna för AIK i alla fall. Och än så länge ingen mål på hörna för AIK. Kan det möjligen komma nu när vi skriver matchminut nummer 62 och skottet skjuts av Mossberg och Bergström gör sin första räddning i den andra halvveckan. Ja, Broberg alltså med en spelare mindre på isen efter att Robin Redin har dragit på sin andra 10-minutsutvisning i den här matchen. Och då har man lite tur där i Broberg och den studsar hemmalagets väg, men sen får Bergvall sätta igång spelet igen. Att AIK, Ola, skulle vara ett av de här topplagen som utmanar om SM-titeln, det stod väl klart redan före säsongen. Att Broberg skulle vara ett lag som utmanar om en semifinalplats, så såg ju verkligen ut strax före jul. Ja, vad är det som har hänt efter jul? För Broberg är inte lika stabila som man var före jul. Nej, man hade ju en otroligt bra form, alltså hela november och även december. Sen, jag vet inte, de hade väldigt mycket matcher på kort tid där i strax efter jul här och början på januari, och så samtidigt fick de in lite corona här i truppen också, så det vart ju lite hackat. Jacko Hyvönen! Skjuter de, tror att det är, kan det vara en räddning av Bergvall, eller tar han på en utespelare? Vi får väl kanske se på en repris, hur som helst. Det är i alla fall en vänsterhörna för Broberg, och Ola, tar oss igenom den här situationen. Ja, nu är Hagberg som driver upp, och så Hyvönen som är också otroligt flink i dragningen, och så han måste ju träffa någon spelare där som gör att den går ut i hörna, för jag tror inte Bergvall är på den. Nej, det var han inte. Vänsterhörnan för Broberg, de är på kvitteringsjakt. Vänsterhörnan, den slås in i detta nu. Och det är Jakko Hyvönen som skjuter, men bommar bollen. Så då får Essemäki skjuta. Och då tar han på en AIK-spelare. Och då har bollen varit utanför straffområdet. Och Vornum och Nyberg diskuterar med domare Kandell. Men det var ganska tydligt faktiskt. Ja, det var jag absolut utanför. Sen är det frågan om det är en helt ny situation. Det är det som ska vara för att det ska bli hörna. Och det kan man kanske diskutera. Ja, men det kan man. Ja, högerhörna istället för den vänsterhörna. Nygren står beredd att skjuta, kanske. Blir det han som skjuter? Det blir det inte, utan Hyvönen skjuter igen. Och läget fanns för en kvittering. Men bollen studsade över Broberg-spelarens klubba när han försökte att sätta dit 2-2 bakom Bergvall. Och då kommer Erik Pettersson med bra fart och öppnar upp isyta på högerkanten. Och där ute kommer Karlsson. Och han skjuter, tar på en Broberg-spelare och en hörna för AIK. Oj, vad snabbt det vände. Ja. Tryck i åkningen nära Erik Pettersson och öppnar ju upp hela Brobergs vänstersida där. Han får ett bra skottläge.
Egentligen Wigren som är där och täcker ut. Och då är det en högerhörna för AIK och vi ser Wornum står där, Karlsson står där. Det blir inte någon av dem som skjuter, Arvidsson skjuter! Och det är ingen träff, men oj vad farligt det där var! Och helt, helt öppet, ingen rus. Och vi såg att överhuvudtaget där och Max Bergström gled förbi bollen nästan. Ja, det där var ett riktigt bra läge. Han grämer sig lite där Arvidsson över den träffen han får på den. Eller träffen han inte fick. Ja, precis. Linder. Häxel spelar med Hagberg. Så börjar man om på egen plan halva igen. Daniel Burvall Jonsson. Man flyttar fram lite mer spelare i Broberg. Men det är ju hela AIK-laget nere på egen plan halva. Och vilken öppnande passning! Och skottet från Söderberg. Det blockeras av Erik Pettersson som sätter först, högsta fart framåt nu. Uppvaktas han av Broberg-spelare som håller fast han lite grann. Pettersson har bra fart på skridskorna. Mossberg nu åker sin centralt och försöker få bollen. Pettersson driver in i straffområdet och skickar in en boll. Och som går förbi Mossberg. Ja, otroligt starkt där Erik Pettersson. Ja, det bryter sig fram. Ja, bryter sig fram, precis som du säger. För de hängde på Erik Pettersson. Ja, ja det... Fritjof Hagberg där får köra lite mer skivstång. Och då spelar man otroligt svårt i Broberg, men kan det verka? Och då kommer väl en utvisning, ja. Och då ser vi att Salejev, han tycker inte alls att det där är någonting. Och Salejev är framme på Fritjof Hagberg och vill diskutera den där situationen. Och vi ser också, jaså, det är Dosojev som är framme och pratar med domare Kandell. Det är inte första gången. Nej. Ja, den såg ganska billig ut, den där utvisningen, kan jag tycka. Ja, den var väl inte den klaraste, eller? Nej, det har nog... Var det värre situationer under matchen här, kan man säga, som bara har blivit frislag. Då ska vi se, Robin Redin sitter där en minut till och då ska vi ha Salejev skickade, sitter där 10 minuter om inte Broberg lyckas överlista Bergvall en gång till. Och då dribblar han med en hand där, Linder och Hagberg, får han möjlighet ute på högerkanten då. Jonsson får nu öppna upp isyta ute på vänsterkanten istället. Kan det komma ett skott där utifrån då? Så är ju inte fallet. Man försöker komma ner på vänsterkanten, kanske eventuellt skapa en hörna. Man skickar in en boll som går förbi Bergvalls målbur. Och Broberg alltjämt i besittning av bollen. Och tiden, jag ska inte säga att den börjar rinna, men för varje minut som går, desto närmare är det ett 2-0 resultat i matchserien. För AIK vann ju den första komfortabelt med 8-3. Nu när Edvin Wigren trycker på lite med skridskåkningen, tar sig förbi den första uppvaktningen, drivs ut till vänster, kommer in i straffområdet, skickar in en boll som är lite lurig. Och den tar också på AIK-spelare och en höger hörna för Broberg. Ja. Bra initiativ av Wigren. Ja, absolut. Lite oväntat här när en back kommer upp här och ser inte ut som AIK tar den riktigt, riktigt på allvar här. Så han kommer ju otroligt långt. Ja, men det känns som Broberg är ju betydligt på G här. Man har ju betydligt mera boll på. Hörnan kommer in. Nygren skjuter inte. Söderberg skjuter. Räddning av Bergvall med returen kommer in. Och det är 2-2 på Helsingehus Arena efter 68 spelade minuter. Söderberg skjuter igen. Och returen, den slås in utav vem, Olof? Ja, det är Jonas Engström här som är och hugger på returen här. Så att, ja, kul för matchen. Och det är ju samma möjlighet igen alltså. Det är han, Söderberg skjuter, Bergman räddar på returen. Precis. Jag tror den tar i... Han kanske inte är Bergman räddar. Nej, precis. Jag tror bollen tar i muren till i stolpen där och studsar ut i Engström som rakar in den där. Och då tittar jag över på utvisningsbåssidan, Ola, och ser att ingen Robin Redin sitter där och ingen Salejev sitter där. Så att nu är det fullt lag i bägge lagen i och med att Broberg gjorde mål och Redins utvisning gick ut. Ja, hur reagerar nu AIK på det här då? När Jonas Engström gick på en boll i djupet. Ja, precis. Och det var inte Linus Pettersson riktigt med på. Han hade inte koll på det faktiskt. Men då kommer ett nytt svar och det är From som
är, ja, är offside. Ja. Högklubba där också kanske. Det, ja, svänger fort. Det gör det verkligen. Och vi ser också, det har varit... Ja, det är väl en tredje jämna kvartsfinalen i den här andra omgången. För vi ser att Västerås vann ju mot Sandviken med 2-3. Det står 3-4 mellan Motala och Villa Lidköping. Ja, det ser. De ger sig inte. Motala är det första taget. Nej, och en boll som Bergvall kommer bara få gå ut och fånga. Ja, ska vi se lite vad vi kommer att svara på det här. Jag var ju inne lite på... diskutera. Broberg har ju spelat betydligt mer på AIKs planhalva än vad man gjorde i matchen senast här. Man har ju bättre tryck i grejerna, fyller på med lite mera folk och så vidare här. Mm. Och så kom av läge för From att skjuta, men bollen studsar. Och Martin Söderberg gjorde en defensiv insats när han petade bort bollen för AIK-spelarna. Ja, som vi sa Ola, nästa mål är viktigt och ja, det var Broberg som gjorde det. Precis, nu är man ju som sagt verkligen med i matchen här som vi ser. Nyberg öppnar på höger sidan för AIK. Jansson finns där ute. Jansson driver ner mot kortlinjen, hakas lite i rand och kanske får ett frislag. Man skickar in bollen. Bollen ligger fri för Bergström. Bergström nere på knäna. Men upp igen med Bergström. Jansson skickar en boll och skapar en hörna för AIK. Ja, sätter man lite fart här då. AIK skapar ju genast bra läge här. Mm. Fyra mål av AIK senast på hörner. Inget mål än så länge på dem som de har skapat. Och det är 4, 5, 6 stycken hörner för AIK. Förra matchen skapade man 15 hörner. Ja, det är ett annat Broberg som vi ser idag. Som bjuder upp till kamp betydligt bättre än förra matchen. Hörnan kommer in och den skjuts. Och den tar i ruset. Jag tror att det är Robin Redin som får den där bollen på sig. Pettersson här som... Ja, han satte en hörna sist här och det var ju... Han skjuter hårt. Han skjuter hårt. Och vi såg på uppvärmningen, Ola, att det inte bara Erik Pettersson som skjuter hårt, utan ja, inte hade jag velat stå till vägen för många av AIK-spelarnas skott. Nej. Men det är väl kanske därför jag sitter här och Bergvall och Bergström står där nere. Ja, nej, och som... dagens kompositklubbor här så får de enorm fart på bollen här. Ja. Jag har hänt lite med utrustningen och så på genom åren här. Så är det. Och vi såg Edvin Wigren ute på en offensiv ride igen där alldeles nyss ute på vänstersidan. Wigren som har... Ja, han är ju omskolad till back den här säsongen. Han har ju mestadels ytterhalv och mittfältet förra året här. Så han har offensiva kvaliteter? Ja, men absolut. I ungdomsåren också här så var det ju mestadels mittfältare. Mm. Så att han har kvaliteter så för att gå framåt, absolut. Ett hårt studsande boll från Burvall Jonsson. Men Vik lyckas ta ner den där. Och så var det en offside stående... Brobergs spelare. AIK snabbt igång med spelet. Mossberg tar upp bollen för sitt AIK, men det finns ingen AIK-spelare på offensiv planhalva än så länge när nu Mossberg tar upp han och släpper han till Dosojev. Mossberg ny position ute på vänsterkanten. Pettersson får han först. Mossberg försöker söka sin central. Fick inte bollen. AIK börjar om. Ja, extremt låg Broberg här. Man åker i princip ner och ställer sig på egen planhalva här. Flyttar man upp lite grann i alla fall. Och det var väl någonting som, nu ska vi se den här fina, långa bollen som så när gick fram. Men då kom ett läge för Broberg istället och kontra. Men Bysell fick inte med sig bollen och det kommer bli ett frislag för Dosojev. Och det blir det i detta nu. Och då är Nyberg. Fart på skridskorna igen ute på högerkanten. Han kommer ta sig långt ner och skickar in en boll. Ligger fri och där kommer också 3-2 målet av en slump. Men det är Tobias Nyberg återigen som är den spelaren som gör att AIK kan ta ledningen med 3-2. Ja, precis. Jag tror att det är Christian From där som pekar in en backhand på volley där i lågt på Bergström här. Ja, det är återigen otroligt snygg uppåkning av Nyberg här som knallar runt hela alltihop där och så
Jag tror inte han vet av att han gör målet själv från. Jag tror faktiskt nästan, inte nästan det. Lite bakom ryggen. Ja. Men det är starkt gjort att få träff på den där bollen på halvvolley där. Och. Ja, Nyberg han har gjort 2 och ligger minst sagt bakom AIKs tredje mål. Ja, otroligt fin skridskåkning. Låg tyngdpunkt, svårstoppad, tar sig fram på otroligt effektivt sätt. Och ledning för AIK både i matchserien och i kvartsfinal nummer 2. Vad säger om Nyberg? Vad bakgrunden? Vad är han bra på? Men så slarvar man ju. Oj vad man slarvar i AIK-försvaret. Jimmy Jansson här. Hårt attackerad av 3 Broberg. Även nu också Rasmus Linder håller bollen med Jimmy Jansson, vinner tillbaka han. Jimmy Jansson, nu kör han snurrningen bakom ryggen och sätter igång spelet. Vi ska prata mer om Nyberg alldeles strax. Vi kan se vad Erik Pettersson hittar på tillsammans med Mossberg. Mossberg finns i droppläge bakåt, får också bollen. Mossberg ut till Pettersson igen. Pettersson ner på kortlinjen och återigen så skickar han in en boll och skapar en hörna. Men Nyberg från Vetlanda ursprungligen har för mig här. Gör väl sin andra säsong i AIK här. Var ju även framträdande i Vetlanda där. Mm. Och i den här matchen har han verkligen varit framträdande. Ja, men det kan man ju lugnt säga. Vad ska jag säga? Han är född 93 Nyberg här, 29 år. Ska vi se, hörnan den skjuts i första... Ja, Timo Mäte som skjuter där. Vad sa du? När var han född, Ola? Så han var... 93. 93. Rena ungdomen då jämfört med Bergvall till exempel. Ja, men ändå 29 år. Ja. 29 år här då. Börjar man ju få lite rutin och så. Kommer upp den åldern. Absolut. Det är många Broberg-spelare uppe på offensiv planhalvan, men måste man också försöka få fram bollen ner mot AIKs straffområde i alla fall. Linder hämtar lite ny fart, letar någon att spela, hittar ingen och då får man börja om igen. En liten svår passning till Fritjof Hagberg som tappar bollen där. En svår passning och så vinner man tillbaka den bollen tack vare att Dosojev spelar bort den för AIK. Och Broberg har nu möjlighet att Jonas Engström sticker på vänsterkanten ser vi. Men åker inte så pass att han kan få bollen där. Och så åker Mossberg på Fritjof Hagberg. Och Fritjof Hagberg slänger långa blickar efter Mossberg. Ja, han åkte på... Först en där på mäter. Och så kommer han upp och så ställer Mossberg sig i vägen. Vi har förändringar på matchtavlan. Ja. Ska vi se, Ola. Och jag kommer en långboll alldeles för lång för Brobergs anfallare. Ja, det där har man läst på i AIK tycker jag här med lyftspelet här. Det är inte hur många mål Söderberg och Engström har gjort i mål här på lyft tidigare under säsongen här, men mot AIK så har ju AIK-försvaret haft jättebra koll på lyften här. Och vad, när du säger, vi kan höra Erik Pettersson här också, han fick lite isyta och då skickade han ut bollen på högerkanten och du såg ju att tar sig in i straffområdet blir lite upphakad men ingen frislag. Jo, där kommer frislaget. Ja. När du säger att de har bra koll på det, Ola, vad innebär det? Liksom att, men de har ju ett djup och har koll på markeringen helt enkelt. Man åker med forwards och stänger av ytorna så att, ska lyfterna gå fram, då ska de vara otroligt bra. Ja. Frilag och man skjuter det på Brobergs grisko och det blir ytterligare en hörna. Det är AIKs tredje högerhörna i den andra halvveckan. Ja, det handlar inte bara om att stå där bak och bara vifta undan bollen med långbollen. Nej, men så är det ju. Det är ju försvararna måste ju läsa. Man måste ju läsa när Vik här då, de är ju oftast otroligt bra pålästa. De vet ju vilka i Broberg som lyfter. Ska följa hörnan och se om det är Karlsson som har skjutit den där. Karlsson skjuter och det tar Max Bergström ner och redan. Det tar han på mållinjen av skridskorna där. Ja, riktigt nära i alla fall att AIK kanske sätter punkt för den här matchen med 4-2 mål. Och 2 mål i bandy är ju inte mycket, men sett till chanserna så tror jag att...
ett mål för AIK. Kan det bli tufft, absolut. Så här, och så är Nyberg igen. Håll koll nu, hemmaspelare. Där Tobias Nyberg har bollen för absolut en av de vassaste spelarna. Då så är det en bra räddning av Bergström. Och bollen ligger precis fram. Ja. Det är Erik Pettersson som kommer på returen och får inte riktigt koll på den. Så nära att han får in den där. Och vi tittar till reprisen samtidigt som... tungt skott av Dusoye här, långt utifrån som Bergström inte lyckas hålla. Sen är det Pettersson som... Och då kommer en situation, då kommer en situation där publiken skriker på straffslag. Fast spelarna skrek faktiskt inte på straffslag. Så att vi såg att publiken böjde sig. Och så en farlig passning av Fritjof Hagberg som fångas upp av Mäte som tar hjälp på Dusoye. Men det är inte Dusoye utan det är Jansson som har bollen. Och det var Karlsson som hade bollen. Då såg jag på bollen långt ute på högerkanten nu. Dra som kull och frislag för AIK. Ja, situationen där nere. Ja, jag satt och kollade på det priset på förr. Jag förstår det och det gjorde du helt rätt, Ola. Vi får se här om vi får... Ja, det är den reprisen vi får se på den här situationen. Och, ja, där kommer 4-2-målet. Frislag och 4-2-målet kommer i den 81:a matchminuten. Ett skott som Broberg-spelarna inte alls är beredd på. Nej, det är, ja, ett hederligt frislag där. Det är Jimmy Jansson faktiskt som sätter den där lågt till höger om Max Bergström. Ja, nu diskuterar de med Kandell här om, måste ju vara situationen nyss här, med, var det Vik som kom igenom där nere? Ja, jag vet inte riktigt, men hur som helst så är det 4-2 för AIK och då ser vi också att Broberg har begärt en timeout. Ja. För nu är, för att använda en sliten klyscha, goda råd dyra. 4-2-läge mot ett av elitseriens absolut bästa lag och återstår dryga 10 minuter. Ja, nej, men såklart tufft att ta in två mål så här. Det har ju liksom varit, som jag diskuterade tidigare, inte så mycket målchanser heller här. Så att, Vi såg att vi gick fram och diskuterade med domare Kandell där om någon situation, troligen den som skedde i AIK straffområde. Men det är domarna som dömer och jag har ingen alls åsikt vad som skedde där uppe, för det var alldeles för långt ifrån för att jag skulle kunna göra bedömningar. Ja, jag missade helt den situationen. Jag satt och tittade på reprisen här på AIK-situation här, så att Jag ser också att Brobergslägret samlar ihop sig för att försöka göra någonting. Och Linder sa ju att vi ska försöka gå runt mer på kanten och skapa mera hörner. Ja, till viss del kan vi tycka att de har lyckats, för de skapar två hörner i första halvlek och de har skapat dubbelt så många i den andra. Men de skulle behöva att skapa lite mer hörner, tror jag, Broberg. Ja, men sista minuterna. Så är det. Och de här enkla målen som man pratar om också här. Det är frislagsmål, det är också ett enkelt mål egentligen. Så att, ja, men så är det ju faktiskt. Det är sällan man ser frislagsmål, men jag tycker att det är lite roligt när de skjuter på frislagen, inte bara spelar hemma. Absolut, absolut. Och då ser vi att man försöker skapa någonting på högerkanten där, Broberg, men ett väl samlat AIK-försvar gör svårt för hemmalaget nu när Tobias Nyberg har fått fart på skridskorna. Har Mossberg i djupet, släpper han bollen? Nej, han går runt på vänsterkanten och uppvaktas av Anders-Erik Anders som gör en alldeles fenomenal brytning. Riktigt bra brytning. Då ska man försöka sätta igång spelet snabbt i Broberg också. Det gör man genom Linder och Fritjof Hagberg som växlar spelet lite grann. Och hårt uppvaktad var Hagberg när han släpper bollen till Burvall Jonsson. Burvall Jonsson försöker hitta ute på vänsterkanten. Gör så också. Öppnar upp lite isyta där ute åt Vik som tar sig förbi den första attackerande AIK-spelaren som var Jansson. Och in i straffområdet kommer man. Linder får skjuta. Linder skjuter. Och det är ju 3-4. Det är Martin Söderberg som klår in en retur. Och lite grinigt där framför Bergvall också. Men Martin Söderberg, han gör 3-4 och ger hemmalaget en känsla av att det här kan gå. Ja, men absolut. Absolut. Ett mål är ingenting så. Så att man kommer nog satsa. Satsa allt på ett kort här, så att kul att matchen lever. Absolut. Vi har spelat snart 84 minuter och 3-4 är ett faktum och vi har 1,5 minuts tillägg på den här matchtiden, så att vi ska upp till 91,5 minuter och spännande så det förslår, Ola. Ja, men absolut, härligt. Och så är det grinigt. Nu står man diskuterar. Nu står Rasmus Linder och diskuterar med domare Kandell och till och med Jakob Huvuden där framme där och
ingen vet vad som... De tycker nog att det här tar alldeles för lång tid för AIK att sätta igång spelet. Ja, men lite så. Nu broder upp rejält här. Man är på kvitteringsjakt i hemmalaget. Och... ska vi se hur Broberg kan hantera det här. Hur AIK kan hantera en... ett målsledning nu när det återstår dryga 5 minuter av den här matchen. För att nu kommer Broberg gå all in såklart för att försöka få till en kvittering till att börja med. Kommer en lång boll och där man iskallar släpper den, ja, för att de såg att Osojev kommer aldrig hinna upp den där bollen. Och Vik med bollen. Och vad hittar han på? Ja, man försöker hitta ut på högerkanten, men det läste AIK-försvaret ganska bra. Och så sätter man igång. Och det är Nyberg igen. Nyberg såklart, ja. Ja, han har varit... Nyberg till Dosojev. AIKs kanske bästa spelare är Nyberg. Broberg reducerar till 3-4. Genom nummer 62, Adam Vik. Tiden för målet 83-06. Ja. Nu kör man bra press över hela planen. Ska vi se, det kommer en nytt lyft här till Pettersson. Oj. Så att ja, han gick inte ut i en hörn. Nej, jag tror det skulle bli hörn när det varit inslag här. Ja, då har man fart på skridskorna, men de uppvaktas hårt. Och det är ett jättebra jobb utav Fritjof Hagberg som öppnar upp en passning som Martin Söderberg var någon decimeter från att få. Men bra på fart på skridskorna hade också Söderberg nu när han jagar ner för att... Och det där, ja... Då tycker Martin Söderberg att det där är en hörna. Och AIK-spelarna tycker att det är ett frislag. Och det, jag skulle nog hävda att det är ett frislag faktiskt. Och jag hoppas att AIK-spelaren klarar sig där. Täcka ut bollen där, AIK-spelaren ska säga. Alltså. Se Bergvall framme, och det ni inte ser i tv-bilderna, det är att Bergvall är framme och pratar med Kandell nu. Och Kandell har fullt upp idag. Ja, det är verkligen, det händer grejer hela tiden. Han, jag tror Söderberg kör in lite i vaden på Saveljev där. Ska se här, ja... Ja, det ser ut som han haltar lite Savelja här. Får vi se. Ja. Det ska ju vara målvaktens boll. Jag ska se att Broberg har gått ner på lite fyrbackslinje här och flyttat upp ytterhalvorna ett snäpp i banan här för att komma lite högre upp här. Och vi hade 91,5. Jag ser ingen mer tillägg, Ola, än så länge. Men jag misstänker att han kommer lägga på någon halv minut på det här lilla avbrottet som var alldeles nyss nu när Broberg vänder upp. Och man gör det med ganska många spelare med anfall. Det är Rasmus Linde som har bra fart på skridskan. Han droppspelar hemman och så spelar man en svår passning. Man får ingen frislag där heller, trots att publiken är vansinnig här på Helsingborgs arena och vill ha ett frislag. När Tobias Nyberg nu är på anfallsförsök. Tobias Nyberg, ska han punktera matchen? Ja, det gör han, men det är inte Nyberg som gör målet, utan det är anfallskollegan nummer... Ja, jag såg inte vilken det var, Ola. Ja, det är 95 Pettersson där som följer med upp. Och det är bra gjort att hinna med Nyberg när han sätter fart. Ja, ja. Pettersson har ju minst lika bra fart han också, såklart. Ja. Var det spiken det där? Det ser väl så ut kanske i den här matchen när Erik Pettersson gör 5-3 efter att Broberg var uppe i ett anfall och försökte att kvittera. Och de gick ju all in och de kommer ju fortsätta göra det såklart, för återstår ju några minuter fortfarande av den här matchen. Men jag tror att det blir svårt att göra två mål mot ett AIK som inte har släppt till så många målchanser för hemmalagets del. Oj, oj, oj. Oj. Ja, det är ett jätteläge. Vilken skillnad i halvlek här, Ola. Första halvlek händer inte alls mycket. Andra halvlek händer det hur mycket som helst. Ja, nej, men får man ett tidigt mål beroende här så har man ju absolut läge att få in ett kryss här. Eller ta det till förlängning som det blir. Matchen ska ju avgöras här. Så att, Ja, det ska jag göra. Och Broberg, de är sugen på att göra reduceringsmål i alla fall. Hörnan spelas in i detta nu. Nygöger, han skjuter torr i ruset. Och så var det väl SM-Hacke som får skjuta. Turen som studsar upp lite, så han går ju bra högt. Nu står man högt från början här.
Broder också här, så att försöker att sätta lite pressar. Och då kommer en lång boll av Jansson och den är tänkt för Erik Pettersson, men den når inte fram och då får Broberg börja om. Och då börjar ju tiden rinna såklart för detta hemmalag som är så sugen på att få till en reducering till att börja med i alla fall och därefter en kvittering. Men 92 och en halv minut ska vi spela se nu. Och då finns läget här och skottet kommer! Men oj, det är Jakko Hyppönen som skjuter. Är Bergvall på den där? Ja, det ser ut som att det är en räddning på den där. Det är riktigt bra spel. Linde tycker jag har växt mer och mer. Han såg lite... inte så pigg ut i första halvlek här, men han har växlat upp rejält i andra här. Det tar lite tid. Han har stått över en par matcher här och sätter upp till Hyppönen som får ett jätteläge. Och läge nu för Broberg när Engström skjuter. Man skjuter bredvid. Hållet. Ja, så vänder Engström upp direkt, för nu ska man kliva så högt det bara går mot detta AIK. Då öppnas det upp för speedkulorna i AIK. Då Sojev driver upp bollen, uppvaktas hårt av Broberspelarna. Han är iskall då Sojev när han håller bollen för sitt AIK. Uppvaktas av fyra stycken Broberspelare och får inte frislaget med sig. Det ska han faktiskt inte ha heller, för han åker in i Broberspelaren som står där. Broberspelarna sätter upp ett nytt anfall genom Fritjof Hagberg. Man går centralt och en avvaktande utvisning trodde jag det skulle vara, men det är en avvaktande fördel. Och domare Kandell gör faktiskt helt rätt i det där läget, tycker jag. Jo, absolut. Sen såklart det är en liten fasthållning där. Det är ju, ja. Och Bergvall har ju inte alls bråttom att kasta ut någon boll. Linjedomarna räknar också här. Han har ju visst antal sekunder på sig att få iväg bollen här. Mossberg i kylen, han håller bollen trots hård uppvaktning från Broberspelarna. Sätter de upp ett nytt anfall ute på sin högerkant och bollen studsar. Kan hemmalaget vinna den där bollen? Ja, det gör de, och då finns det kanske ett läge när man kommer med fyra spelare mot fyra AIK-spelare. Man spelar bollen snett bakåt. Martin Söderberg skjuter. Söderberg! Bergvall ner och räddar. Returen studsar rakt ut. Och så får de inte möjligheten att sätta dit den där. Och då kommer väl kanske... ja, då såg han inte... ja, så vinner han tillbaka den där ändå. Erik Pettersson såg inte att den där bollen kom. Nej, faktiskt. Precis. Den var lite för löst lagen också här. Ja, och... jag ser väl Robin Örlund va, som håller bollen på ett förtjänstfullt sätt för AIK. Och inget frislag för AIK, utan Broberg sätter upp det. Men det är bara en minut kvar, då ska Broberg hinna med att göra 2-0. Då måste man göra mål i det här anfallet i alla fall. Daniel Burvall Jonsson söker sig centralt in och uppvaktas hårt av Mäte som drar på sig ett frislag. Och då går ju tiden för Broberg när Rasmus Linde snabbt vill sätta igång spelet. Har han ingen att spela till? Det... blir en flipp in i förhoppning att den ska studsa rätt för Broberspelarna. Och det gör han också. Bergvall ligger ner på isen. Och det blir ett inslag. Ja. Då spelar man innan till Wigren som skickar ut den på vänsterkanten. Och möjlighet, sista möjlighet för Broberg. Kanske kan skapa en hörna. Man lyckas inte med det, utan... jag tittar upp på klockan, Ola, och ser att det är 92:20 står klockan alldeles strax på. Och då återstår det bara 10 sekunder och en formaliteter runt den här matchen. Linde då, ska han göra någonting därifrån? Han lyfter in en boll, det finns tre stycken Brobergare inne i straffområdet. Domare Kandell, han sätter sin pipa i munnen. Han blåser av den andra kvartsfinalmatchen mellan Broberg och AIK. Dosojev drar ett skott ner mot Max Bergström och Robin Redin slänger några ord efter Dosojev. Ja, Ola, hur sammanfattar vi det här då? Hur sammanfattar vi det här? Ja, nej, men det är en bra slutspelsmatch. Alltså det är ju heta dueller, heta situationer. Det ges och tas åt båda håll här, tycker jag. Så att, men i det långa loppet så är AIK är lite tyngre, lite vassare. Man är liksom... ja, tabellen ljuger inte heller. Man kommer tvåa. Det är klart att man är ju favorit mot Broberg här, men om man vinner sin 16:e raka match. Ja, det är ju också någonting som talar för AIK, att man är i bra form. Man har inte förlorat på länge, så att det är klart att man... är det någonting som talar för att Broberg ska kunna ta nästa match då? Vi börjar där.